Hey, welcome til baka. Jeg skal gå gjennom 3.3 vektorer. Vektorer er ganske ny for alle som leser matematikk. Ni har ikke gjort någonting av det här i grundskolan. Så ja, det är jätteviktigt att du förstår. Du kommer att använda det här vektorer när du ska läsa fysik till exempel. När du ska prata om vad heter den? Kraft. Ja, naturligtvis den första frågan är att vad är en vektor? Jo, då brukar man skilja mellan vektorer och skalärer. Den här skalärer, till exempel jag säger så här, vi pratar om så här. Jo, jag körde, i lördags körde jag 120 km i timmen. Då pratar de om skalär. Då berättar hur mycket har du kört. Men om jag säger så här, ja, i lördags jag körde 120 km i timmen mot Malmö, så du har någon riktning, då pratar du om vektor. Så hoppas att du vet vad är skillnaden. En vektor är en storhet som både har storlek och riktning. Men skalär, storhet som har storlek bara men saknar riktning. Okay? Exempel på skalärer är temperatur, area och energi. De har ingen riktning. Men däremot vektorer är kraft, hastighet, acceleration. Okay? Som jag har sagt, jag har pratat om min hastighet. Men jag har inte berättat var jag ska gå. Så då blir det en vektor. Okay, här är den riktiga definitionen här. En vektor är ett matematiskt objekt som karaktäriseras av både storlek och riktning. Den riktiga definitionen då. Så vi ska titta här också. Motsatta vektorer är vektorer som har motsatt riktning men samma storlek som u mot det hållet, höger då, gå ner. Och v går upp mot, till höger. Motsatta. Om de är lika långa, då deras summan är noll. Och så här som du ser här, du har u, vektor 3u upphöjt 3u och sen negativ 3u, alltså motsatta. Det står här om u är lika med kv, vektor då, där k är konstant är vektorerna u och v parallella. Så dessa är parallella. Storleken av vektor u betecknas med den absoluta beteckningen. Och då. Okay? Då tänker vi inte på riktningen. Okay, vi pratar bara om sträckan. Okay, här är den då. Vilken påstående kan vara sant om vi tittar där. Det här är parallellogram. Så AB och DC, så AB, det hållet, och sen DC, det hållet, ja. Så A är sant. Okay. B, AB, så AB mot det hållet fortfarande, och sen CD, plötsligt det mot det hållet. Nej, eller det kan vi inte. Falsk då. C, BC. BC mot det hållet och sen AD. AD mot det hållet. Ja, det är sant. Och sen D. Storleken på AB. Den här storleken. Vi ska inte tänka på riktningen just nu. Och storleken på CD. De är lika långa. Så det är ju sant. Vi ska fortsätta. Nedan ser du en liksidig triangel, en parallellogram och en cirkel. Vilka vektorer är samma storlek, vilka är motsatta och vilka är lika. Okay. Så om vi tittar på A så har vi U, V och sen W. Alla har samma längd om man ser så. Samma storlek. Eller samma längd. Du kan använda det. Sen i B kan vi se
te och vi, de har samma, dessa parallelogram, så de har samma storlek. De har också, de är också lika. De är mot samma håll då, de är lika. Det är, och däremot vi har y och w. Vi har, de har samma storlek. Men de har, vad heter den? Motsatta riktning då. Sen ska vi titta på C då. Så har vi alla dessa U, V, W. De har samma storlek. Och sen har vi U och sen V. De är motsatta. Okej, vi fortsätter här. Addition och subtraktion av vektorer. Vi ska tänka annorlunda. Vid addition av två vektorer och vi spelar ordningen ingen roll. Det är jätteviktigt att du vet det. Det spelar ingen roll. Okej, hur gör man det då? Om vi tittar på den här nu då. Jag skulle bara ge någon koordinatsystem här. Eller nej, det behöver man inte. Okej. Till höger ser du tre vektorer U1, U2 och U3. Vi skulle ju addera den så vi kan börja från början. Där är det. Så har vi 1, 2 där. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Så har vi där, det första. Så. Så. Och sen U2, vi adderar den, så det betyder vi ska sätta in den i samma, i slutet här. Så har vi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Så. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, och precis där. Så blir det där. Så. Och sen den här nu då. Det skulle gå ner istället. Så har vi 1, 2, 3 och sen 1, 2, 3, 4. Så har vi 1, 2, 3 och sen 1, 2, 3, 4. Så blir det där. Och vår resultat heter det. Är den. Jag skulle kunna ha lagt den till en annan. Jag kan ta grön här. Så den är vår resultat. Så har vi U1. Och därmed U2. Därmed U3. Resultanten. Okej, vi tittar på den nästa. Differensen U minus V av två vektorer är den vektor som går från spetsen av V till spetsen på U. Så det kan hända att du gör precis där. Där är det den resultanten. Är lika med S av 1, så tar jag med S av 2. Det räcker så. Men du kan göra också som addition. Du kan göra så här också. Det går också att göra så här. F av 1 addera med motsatta av F av 2. Negativ alltså. Så du kan göra det på det sättet. Så man kan göra så. Om man tittar på den här då. Om vi har 1. Om vi följer den här och sen sätter vi motsatta så
Och så tittar vi mot där. Ser du att det, den här F här är resultanten här är ju lika lång som den där. Okej, okay. Det är samma riktning också. Okej. Okay. Ja. Då tar vi ett exempel här. Så till höger vi ska ha U1 plus U2 minus U3. Så vi har, vi ska titta på U1 först. Om vi börjar här så har vi 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag ska inte börja med den. Jag ska börja lite lägre då. Så har jag här. Där. Så 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Där är min första. Okej. Så sen adderar jag. Vad blir det? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Så 1, 2. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, där då. Så här är jag nu. Så där. Sen så där. Okej. Okay. Och sen vi har 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 bara. 1, 2, 3, 4. Så här är vi. 1, 2, 3. Sen 2, 3, 4. Så blir det där. Så vår resultant nu då ser ut så här. Det ska vara rakt egentligen. Så där så kan du göra genom att använda här 2, 3 och sen 1, 2, 3, 4 så blir det så där. Så, och så har du från där till där. Det är detsamma. Det är samma riktning till och med. Okej. Okay. Vi fortsätter. Nästa. Här är det vektorer i koordinatsystem. Vad de stimmar dessa. Så om vi har till exempel, den säger så här, basvektorerna är Ix och Yi är två vektorer vinkelrätta mot varandra. Det ska vara 90 grader mot varandra. Basvektorernas storlek är 1. Så om jag har 4Ix plus 3Ix betyder att vi har 4Ix och vi har 3Y. Om vi har den så vi har 2 och 5 i koordinatsystem. Så om vi skulle addera dessa två då så har vi 4 och 3. Så har vi 1, 2, 3, 4 och 3, 1, 2, 3, alltså 1, 2, 3, där är det. Så ser jag där. Och sen adderar jag 2 och 5, så 1, 2. Och sen 5, 1, 2, 3. 4, 5. Så där är jag. Och min resultant blir. Där. Men om jag skulle ha 2i nu då. 2i. Menade jag. Så. Det betyder att det är dubbelt så mycket, eller två gånger. 1 plus 1 egentligen. 2 och 1, så 4. 1, 2, 3, 4, 3. 1, 2, 3, där är det. Och sen 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, där. Så ser du att jag har den. Så har jag, vad blir det? 4, det är ju 8 och
6 arildar. Min resultant blir här, blir ju 6 och 8. Så hur man adderar då? Om jag skulle addera den, jag skulle addera 4 och 3, addera med 2 och 5. Och sen adderar jag alla x, har jag 4 plus 2. Och sen 3, addera med 5. Så har jag 6 och 8. Den här betyder 2, jag har 4 och 3. Så har jag 2 multiplicerar med 4 och sen 2 multiplicerar med 3. Så får jag 8 och 6. Okej, ska vi titta på exempel här. Är det här som jag har gjort nu? Men om ni ska räkna längden, till exempel längden, och just det, vi skulle göra det också. Vi skulle göra längden till exempel den här. Då tar den längden på den. Då tar vi, om vi tar den här som r, så r är lika med det roten ur av 6 upphöjt till 2, addera med 8 upphöjt till 2. Okej? Okay? Och det är ju 10. 36 addera med 64 är 100. Okej? Okay? Och detsamma den här också, det är också 10. Roten ur 8 upphöjt till 2, addera med 6 upphöjt till. Det är också 100. Och det här som de har sagt här är räkneregler för vektorer och storleken av en vektor. Okay. Nästa. Vi har det här exemplet nu då. Så vi har a. u1 plus u2. Så u1 är därmed u2. Så har vi u1 är ju 4, 3. Är därmed negativ 2 och 3. Så har vi 4 minus 3, nej minus 2, förlåt. Och sen vi har 3 plus 3. Så har vi 2 och 6. B. Vi har längden på den. Längden är roten ur. Vi har 2 upphöjt till 2, addera med 6 upphöjt till 2. Så har vi roten ur 36 plus 4, roten ur 40. Eller 4 multiplicerar med 10, så har vi 2 roten ur 10. Och ungefär, du får göra det ungefär 7, tror jag. C, menade jag. C, så har vi 2, y. Plus 3u2. Så är det 2. U är ju 4 och 3. Addera med 3. Negativ 2 och 3. Då har vi 8 och 3. Addera med 6 menade jag. Och sen har vi negativ 6 och 9. Om vi adderar den nu så har vi 8 minus 6. Och sen vi har 6 adderar med 9. Så har vi 2 och 15. Dino då så har vi 3u. 1 minus 4 u 2. Så har vi 2. 4. Nej, 3. 3. 4. 3. Och sen subtraherar med 4. Negativ 2. 3. Så har vi 12 och 9. Subtraherar med negativ 8, negativ 8 och 12. Sen har vi 12 subtraherar med negativ 8. Och sen har vi 9 subtraherar med 12.
Det är svaret här nu. Jag har inte så mycket plats. Där blir 20 och negativ 3. Så, det handlar om vektorer. Det är bara introduktion. Så har vi 144 till 158. Oj, oj, oj. Det väsnas, menar jag. Och 3301 till 3328. Och vi ses till 3,4. Eller 3,4. Hej då!